god kvöld og hjertelig velkommen til Moldvarp Førja. Og bænt vi til meira nytt om ta nødje samgångene. Skatteoppskottet til nødje samgångene hever langt og finnes høyte bilskaperlige borardikt. Men sambart annan föreskund godfröjningi som i hessum sambandet gärna vill vera dolnevndur, så skatteuppskottet tja nutju samgångne sannliga ösne bøypelst borardikt. Han vísir til Matteus 25. Kapittel, örende nutju 20, og i lyknelsnum om talentnar, og vid endurgeva, tog at hvert han som hefur, honum ska vera give, så at han skal hava iverflå, men hvert han og ikkje hefur, fra honum ska vera tige, sjolt tja, og i han hefur. Sambart nutju public service endamals orangen tja Moldvarp Førja, hefa vid ui Moldvarp Førja dub okkun vi nutjum tekniskum tævlun som kun tja Moldvarp nun betre mølagar til at liva upp til sin løyklot som fjóra statsvald. For a finna det av hva politikarne verilja sia, off the record, så vid byrja i at bruka eina særliga sterska serframlødda ratningsbestemta mikrofon, let okkun vise tikkun ett døme. Hvor akse, om to fart Lafayette ui førskanskjom, så far budgetun Torska på du i Estekulund. Okej? Okay? Okej. Okay. Och 17 samma dag tar Axel Johansson ta sig i färdtelefon, fänga av vid Øysne, kvart han säger, och är ändrigeve. Pojna dag, nu gör du vid ett ordans hall vid Johan Dahl. Och jag tror att när folk har skrivit in till Moldvarp Førja och grämt sig om att vi bara vill göra högstiga ävner och högstiga personer, så kort vi det gör en biltur norrätter och här hittar vi Atla och i Kvannasonte som arbetade uppe på båten. Det är en ordens säkvarker du har här. Säkvarker för en följande sässigt en sluttbundje. Det är en original sluttbundje från Klöksgräslöjfte 1927. Og det mun, ja, det kan jeg låne for det mun. Jeg kjøpte han til jeg for landet, jeg gav til jeg fisket til jeg tar for på landet, nå er det tve i fosfira og her, ja. Så jeg kjøpte meg en sluttbunker ned på de armen på lykke siden, så jeg sier, makt deg stekker siden. Ja, kjøy, jeg så på øyne, det kunne godt så fylle seg sin, og hekk, han husker jeg sånn maler seg nutjen og sånt, og bare ikke, men han har så klusse og kabusse og skalette og maskiner og det fina greier, så tess mye alt, ja, tess mye alt, ja, så jeg har ikke øyne og øyne til øyne, går jeg ned, satt han i fylle, pusse og maler, og så, og så, og man ser det ut, og det er nästan lite. Man ser ju mig är nästan komplett. Här har det. Och lägg mässor till. Lägg mässor till. Hästa däcket är ett originalt trädäck som hans Katrine Mitja Sören som arbetar i Anklagska slöpstor av Timpertolten här. Han har ju smågöra sommar så kanske jag inte har kört. Här är ett rått, ett nägat. Det är lite som det sitter och annars är det funt. Och så är det så maskiner och så tar du till kör i och färg ut och fiskat och så är det bara utan snör och ganska vappan och så sen till lyckas som en fulle sin hattel och framtid. Jag stuttar bara så. Jag är också ganska nästa var så skulle jag väl klara till att lagt sig av nu. Det är funna så stärta. Jag kan också säga att det alla så sent att jag såg den läsa för att det ska bli busst. Jag har med grönen hon är fast som ett uskar kan vara det. Det hugger bara att ena så som är omuxe. Det ena så som man kan. Du, ta är kaska lukas med sitta nuts hål och här i så när så man kan omfärda det med stål så man får nuts en gång till kurs. Alltså man får ett ultra stäst att det ska stanna fast i botten. Det är det. Till det ena så jag har kaska. Det är en edition haun. Ur haun kvart och i färna bitar sätter av helvete till. Du ska kraften själv. Tänk dig om flera. Sätter av helvete till. Pilla till den. Pass och öppna den. Jag bara kommer att ha. Tvi. Ja, Osvald. Ja, mamma. Nu är du att färra.
Ja, mamma. Ansatt her, Oswald. Ja, mamma, jeg vet. Kvinnen hun i skiten. Skiten? Ja. Hun leier mannen i forderv. Fortepelse. Hun leier mannen lukts nyr i spartaste helvete. Det var det som hendte pappa din. Ja, mamma. Ja. Det är ju som en vanlig kaffe. Allt kostar. Allt kostar, nämligen. Allt kostar för nägg. Nej, det är som något väldigt ordentligt kaffe. Förs kaffet innan jag vann efter sankar in till piss. Vi prövde det. Fy för den lite akkurat där som är tomt. Prövar mjölk och vinner inte jobb. Jag bryr inte smäck och dig. Osvald, jeg røyner bare at hjelpe deg til å forstande deg at alt dette systemet, alt dette samfunnet er ute på å snyte deg alle tøyene. Hvis man vil hava tingene i blodet bedre, så nøys man å gjøre det selv. Jeg har ikke hatt av gjerne ikke bedre. Nei, det er du skulle rett, det ble vi høyens bedre. Prøv å sukker. Jeg bruker ikke sukker i tøy. Osvald, forstande du ikke at jeg ble vi å gjøre deg en av tæneste? Du blir snyttet av systemet hvis du kjenner seg bedre etter, bra? Det är inte fria, ganska. Nej, hopplöst. Anke och Gera. Sorry, Oswald. Snutter av systemen och nejna för en. Nå, men innan vi ska färra. Så just. Karin? Ja. Petersen. Ja, hva vil jeg til? Vi dere kom nu for å hjelpe deg. Dere er frøya til fra tøynare sind. Vi er minnet til oss tøynare sindi. Ja. Vi er og tøyn samviska. Samviska! Men, Karin, men stila vi gjerra det tøy et vidt. Vi elskar dig! Halleluja! Amen! Vi elskar dig, Jesus! Halleluja, Jesus! Vi elskar dig, Jesus! För fyra år och så är han gjort till tio när jag lätt. Näka vemmeligt. Och vi fyllt i journalen från alla sjukhusen som vi gav att finna en lite i. Högst till tio är en hoster. Ett hoster för drivelsen! Du avfødt deg! Fri fra meg, satan! Her kan kjøre du godt, vinneren. Takk så mye! Amen, halleluja! Pappa Jesu, takk for det på innen nå! Jeg vet ikke hva henne er ordentlig enn jeg ikke hokst om. Så hun omgantøy glemme omgantøy! Søgna sjuk og sint vidt komme atter! La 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 la...
För att kanna hur väl politikerna och folka gåtni annars har fyllt vi i välströnden här så för så får vi den tur ut vid mikrofon och gör då en liten spårnarkanning om kvör vi har sagt kvärt i välströnden. Ung som brukar fyrbygging har långt och tidigt första steget till en sjuka fasta dokumentan här i landet som lärer folk att inte för avlöjningar. Det är mot... Det vill ju syns än ett land. Min flagg igen. Säger hon klart här. Ska du tida på mig sakta? Här må är bara gita. Att det är ganska... Man kan köpa också mitt också, men det är ju inte just det här. Umbo för min flagg igen. Og nu færer vi en tur ut at hos vi tulsingar tænastna tja Deivastånden for at høyre sin demøyre om tørre arbeid og samband vi vælde. Hva er det? Ja. Nu vælde stundet til, så vi færen ut av Deivahuset for at hos vi tulsingar tænastna. Det er nemlig så øyne at de Deiv skulle sjå til øyne teka lod i folkeregnen, og til tess at kunne skilja hva politikerne sier at de imenske velfondene, så hadde jeg bruk for en tulsing. Hvordan er det så at tolka politikere om til at att tolka andra folk. Ja, troblagen vi åraskiften är ofta att folk är så imisk till ja, onkel tosar ordentliga sagt och tosar så där kött. Och så är det andra som tosar långt och längt och länka setningar vi inskotten och här var negg minta mal och ta Det är nog så sträv. Alltid anspär dig nätt. Kipa, metaforan, jagna höjdel. Och så är det så typiskt att säga rasera bil och bussan och metaforan och tjaka i leo. Men det är inte att sälja. Det var mal. Är det så näkare politiker som tar damer säljer väl att tolka? Helge Abrahamsson är kraftfull. Han tar så här negv, sier så negv. Omater och omater och så ändrar tekran sig att låta in sig självan och ja det alltså blockeren ja och så hein ju kom alltså hugger ja är det där som tid halta är nog så torr för att tolka av politikern jo alltså Ja, jag skulle ha lämnat här. Här är det också som är sälja sträven. Jan Dahlren tog det. Orsaka mig, kan du se då? Är förträd? Oh, ja, orsaka. Johan Dahlren tog det. Alltså, kvätt är det som är så tar för är det hans rasoriga dialekt eller kvätt? Han är så ringer att... Ja, så ringer att höra vad det är han säger. Han är, som du sagt här, alltså han är nästan och gör ju att mun är att läsa till jag. Han är så allvarsam att låta in honom. Han blir mor, anledningen är steindött. Det är så dött. Faktiskt är det bara en av oss där var tolken i Mäcknare att tolka till vad Johan Dahl säger. Det är en av oss där Johan Dahl. Hon är nästan fysiska i att tolka till vad Johan Dahl säger. Och så får hon nästan ägga vippat för det. Så är hon inte så ständigt till. Men det kräver det att du känner dig här. Det som hörde ju Anne för första fyra till den där hur har gått och djuphall. Och hur så det var så. Jag menar nöjde till att få en bättre goske och det här med att finna. Men jag nöjde att få en Ja, ursäka, herra Malor och herra. Åh, herra god, kan ni få fri för det Gunnarsson? Jag har komplexa samfällighetstrobolag att jag kommer ihåg. Vad är det då? Ja, det här är bara en liten fyrspårning. Fyrspårning? Ja. 23 sekund. Ja, jag kom så vidt kött, kom. Ja. Hur så får vi buskapavöxter för dig? Buskapavöxter. Det är inte en spurning som vi håller om falkavöxter. Det är inte en kär hund som ligger griven. Spurningen är för en dag kvar och i makrelen ligger griven. Ha? Du mörjar makrel, bättre buskap. Kjell du? Ja, tack. Ja, kom. Ja. Klar spurningar? Tack. Fint, tack för det. Ja, jag skojt jag hos du gärska, så skriva mannen en god. Farväl. Ja, ursäkta herre Mallor och herre. Åh, herregud, kvad är det nu? Ja, det är en fyrspårning. Fyrspårning? Jag har själva fyrspårning inne, okej? Okay? Skoda där, kött jag. Ja. Skoda, kom. Hur så får vi bättre pissörslit? Pissörslit, ett mörre makrell. Ett mörre makrell? Ja, alltså kvad är det som du skiljer oss när? Ett mörre makrell, okej? Okay? Makrell, show fit, gott. Vi hötte gott för pissagandning, okej? Okay? Skiljer du? Nej, först har jag med ett mörre makrell. Och nu skulle vi synka nummer 236. 236. Vet du hur gånger han har B. Du. Halleluja.
Och nu, kära vänner, och nu är det näkar som sjön nu gör. Hever näkar att lägga fram för vår Herre. Är det näkar som hever synda. Och då hever finns ju akra sjuko. Sjuko. Akkurst. Som nu skall fyrigevas. Fyrigevas och gröas. Antje er og størst og negv fyrir herren. Og minst til at antje er og lúti heldur. Jeg hefði að lúsin svo turrar í hú af vinstri hand. Og í helvete hefði við allir turra hú. Turra hú, ja, satan! Och bjarga det här. Halleluja! Oswald! Oswald, herren kallar att det är Oswald. Till att vara loftare. Nej! Oswald, det är så ringa en rygg. Du måste finna någon annan. Ty, kvinna! God skapte mannen först. Trostu så kjösning han ej kunna klara just att luttland man som Oswald stärskan. Åh, det er så mye med halvdelen. Legg om, du må! Endans færa vid nu under okkara fasta tott kommande sendingarna som vid hava kalla mikrofonerna og i grånerna her utvalde personer skulle svera kritisk om spurningon og pastantan til fot. Hvis du hever stumter så vil jeg øyne her at du skal sitte en film. Hvis du teker left and right, det er så vel. Du kjenner kibandene. Ja. Som jackur Lök maslit fimur Han svimur Av mot streme Aldren jash linur Om galdre Allra vinur Fyrar stuk Åur kvur blek Heili og så Åur Ropar og garstar Nevar dukar og Harstar Vad hände vid lökak och mannen att vattnen är flutja? Fyr frintlig ur fittor kvöj är stund och färden att skrutja. Ja, det var otroligt. Bøttene flokkast rundt om og kvann morgen symilene. Ja, bøttene? Råpa og skurtje. Bøttene? Bøttene, og det gamle, ja. Ja, men veist du hva, så skal du lykke suttje nek, og vi vil enda foran her. Så skal du lykke suttje. Vi tæva her, en agente som vi tæva bostand av sannsyn. Hvor er lykke med oss over? Ja. Ja,
samma våra äckliga tjottsamt nu sen med Johan. Ja. Jag kände att jag var allt för vittig. Gåsröm under politisk motstånd för. Ja, det ser jag, ja. Ja. Och hur skulle jag ha maximala avgörskan i samgången? Oh. Halt tjaft, Jens. Tid var så lyttland tuttning. Ja, ja. Ja, nej, skriva det ner. Ja, ja, jag skriver, jag skriver. Det kan jag gott fortälla dig om. Här ska fänen ånden koppa med och lukma stölden. Det är ju mot lojk till övre sidan i tinkarnes till mun dig. Kadaffi säger att det är fjörd gör. Mugabe är en ånden att du möter med. Till släppa ångan till jävla med. Ångan till... Ik kunde vara stäka såna gångta så helt då att du har brutit retoriken alltså så när du blir en morra. Harley och morra. Och förande och morra. Nej, det har alltid försökt inte. Jag skott om du lever under en total alltså en kolossal press med metallpress som lejer en lant så jag tror ju när vi tog buskarbrukar vi har haft. Så alltid är verkligen att jag kan se att det att i allt och jag har ju helt hött kallt och som också säger hjärta hett. Hött och kallt och hjärta hett, ja. Så det är stöd du finns för att vita Frank Spindoktor, jag tror man säger. Så du bara lägger mig så skulle du vara med den. Nej. Kontanter och slå ner. Nej, men damer, med damer, nej, med damer, med damer är det Spindoktor. Alltså, jag tror jag är långt vi har redan kjolver. Och det är säkert att man är ända och det är stålen som man är ända. Ja. God kväll. Är du klar? Well, ja, så visst du kan jag kött ut. Jag har så förbannat att han tog från Dumargen och han är i London och till norra och till ES och ödler ett mer och ice liksom pissa mig upp ner dit så jag har inte tid att sitta här. Ja, befann. Ja, det var när vi tar sig. Vi tar fem, vi tar tre, två, ett. Välkommen. Vi är kommen till ändarsporten är väldigt nu. Alla ett landslagsfarsen har vi i studio och nu har vi Vichan av Fischmaler och herran. God kväll. En spurningur, herra Fischmaler og herra. Nú tosa alla flokkar fölkavöxtur. Hvert kunnu vi gera fyrir að ökja tilflutningin af fölki til fyrjar og stegka fráflutningin? Ja, ég har sagt það fyrir að fyrir, ég sýðu hann fyrir að til fyrst og fremst en spurningur að hitja eftir makrelina. Så. Makrelin, kan han brukast til just að græja... Altså, hvað er það við þessum þessum skýlir? Altså, makrelin kom þú fyrir skan Han visste till att truva strattliga väl, så kvädde så problem vi har vid ömyndagande föringar uppföra sig som makrell att ta det ganska kunde stödast i förhörskonsäk. Men hur kunde vi människor få rattliga att liva här i landet? Här kommer upp att flyr, även det är långt ut där. Jag menar, skulle vi inte finna något annat än makrellen att du på? Alltså, inte ett år om makrell, okej? Okay? På en eller annan måte så skulle vi föreningar lära att leva vid makrellen, vi lära att leva av makrellen, vi är ju faktiskt en större makrell. Och sannolikt han att vi skulle få nek fler föreningar in i vid makrellen och sådana. Och så vägna så ska makrellen komma och sådana kan hända som dörd. Ja, men... Vi skulle skriva som, jag tror jag, vi sitter och leva faktiskt och tås om makrellen. Vi huggs om makrellen, vi tås om mannen i utvärldsmålet, vi huggs om mannen i tjauvärldsmålet och vi bara till dömes. Vi sitter alla tiden och diskuterar det samma och det samma om att jag har inte annat görs när jag har sagt sannolikt. Sannolikt är att vi kunde öll leva väl och lunch av makrellerna. Ja, men... Vi kunde marsna för, vi kunde sälja, vi kunde flytta, vi kunde frysta, vi kunde också kan göra tomater, kan man tomatsuppe, ketchup, ketchup, nu ge på en. Och sannolikt är att om vi så var 300 000 folk, 300 000, till skyddsla makrellerna, till 160 000 tons om året, och till kvart år, och i alla är över makrell. Nej, stäpp makrellerna, nej, vi... Stick makrellen ut i korste, han är vårt sicka kaos. Vi saknar hela lörste, och kajra han ut i oss. Alla rullar, rullar, aj, aj, nu säger han till dem, aj. Makrellen, vi, makrellen. Mål du var förra, tacka för i kväll. Vi är att du kommer till fruktig kväll. Gå an åt. Now you do what they told ya. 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 Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Do I won't do what you tell me? Do I won't do what you tell me? Do I won't
Og så var det spurningen. I stedet for i bløven om, at takka folk til at han har veldig, for at du fikk så nekkar etkvøver, at du så kanskje kjeldre har sagt, er han veldig at du ikke ville heve så nekkar etkvøver? Ja, nu vet jeg så, som politiker, så vil man gjerne heve nokkar etkvøver, for at det har valgt ut til jo. Kanske det snurr sig om till er att man stillar upp och så stillar man sig upp till man hoppar att man blir valt. Nej, jag hoppas bara att jag tror att det är inte till listan till fackavlösen som om kvar i över nummer 2 och tror jag så framåt och nyr efter det. Så är det kanske inte akkurat tyngre folk i så mat att man hoppas om ambitioner om att bli forskare i fackavlösen. Kanske är det inte så om folk som får stå där. Nu vet jag inte vad du menar vi i. Som formans, forskvinnor väl även i fackavlösen. Vi är ju inte kört av spåringen.